god kväll, gott folk. Ja, mitt i julstöket så tränger vi oss på från studion i Göteborg. Hoppas att ni välkomnar oss. Och sen har vi ju en person som alltid är välkommen och som är tomtelik på väldigt många olika sätt. Det här är Björn Hellberg. Tack, tack, tack. Björn. Tack. Skulle du inledningsvis med ett musikaliskt bidrag kunna höja julstämningen för människor nu? Vi har ju en gran i bakgrunden och vi har en björn längre fram. Lite atmosfär här, ja. Jo, det är så att imorgon har tänkt mig att sela Rudolf med röda mulen. Var det ungefär så du hade tänkt dig? Alltså inte... Trots allt hoppas jag att vi ska kunna få en trevlig afton tillsammans. Vi har ju dessbättre ett husband med kapacitet som ni känner till. Och en påtaglig stjärnglans, nämligen The Railers under ledning av Håkan Glente. Televisionen är ju många ögonblick timing. Överraskningar, händelser, människor och ansikten. Nu presenterar vi två ansikten. De som finns inne i den första klassen, Fredrik Lindström och Peter Apelgren. Mycket välkomna. Tackar. Det var ju en fenomenal match senast mot Marie och Rickard. Där ni föll lite grann på Malta-frågan. Har ni kommit över det? Mm. Vi pratar via advokater nu, men det är första gången vi träffas efter detta. Och... Men vi försöker, vi jobbar på det kan man säga. Man är inte där omedelbart. Nej. Nej. Hur har ni förberett idag? Ni har inte snackat igenom någonting. Ja, höghöjdsläger. Ja. Det var ett lite... Framåtstupa, sidoläge igår kväll körde vi det några timmar. Ja, och sen är det ju så här, Peter, du gjorde radiofiguren Lotus och där finns ju... Lite kopplingar då tycker jag till järnvägar och loket. Ja, vi ska se vad som händer. Var med nu fram i bräckorna här, patientbräckorna, och bit av fingertoppen. Ska vi ha ett väldigt trevligt här en stund på fredagkvällen. Alldeles snart jul förresten. Vad roligt detta är. Ja. Den gruppen menar du, va? Ja, just det. Ja, det, blir... det var ju riktig poesi. Mm. Ja. De ni ska möta, de finns passande nog inne i dressinen. Och det är... fjolårssegraren Johan Wester tillsammans med Lisa Syrén. Mycket välkomna. Tack. Tack. Ja. Vad är det för grejer som står där inne bland julprydnaderna? Det här är inte tomten. Det är Tom Johan som min minsta gemensamma nämnare kan man säga. Det är Bonkebänke. Och vad är Bonkebänke? Ja, nu är han våran maskot, men han är också våran guru i livet kan man säga. Han är lite tjock och han är lite hårig och lite skäggig och så. Jag har ingen aning vem det är alltså. Det är ju så här, Lisa Syrén, det är Ring så spelar vi och det är Karlavagnen och det är mycket, mycket annat. Trevligt att ha dig med i den här tävlingen också. För du är ju tillsammans med en stormästare. Och jag vet att ni förbereder er minutiöst. För Johan är en datakille som hänger upp i pärmar varje resa som har varit. I hela mitt liv har jag antecknat. Har du det? Nej, men jag är så himla åksjuk så jag är glad att jag kommer någon vart överhuvudtaget. Alltså. Ja. Så att, och det är väldigt skönt med resor där man står stilla som i detta fallet. Mm. Och sen är det ju så, i livet står du ju faktiskt inte stilla för du fyller ju år idag. Ja! Gratulerar! Tack så mycket! Grattis! Lisa har ju kört... Du har varit ute och rest en del. För du ja, har jag kört... har rest åt både Johan och mig kan man säga. Och du har kört lastbil till Afrika? Ja, ett par gånger har jag korsat Sahara. Har du kört lastbil till Afrika? Visste du inte det? Nej. Jag tror det var därför du ville att jag skulle vara med här. Nej. För de ska köra väldigt mycket Afrika-tema i år. Okay. Det är väldigt mycket järnvägar där. Men det finns ju en likhet mellan På spåret och Ring så spelar vi. Det är ju roligt att komma fram. Ja. Oj, ja. Det är ju... Vad skriver här, ja. Jo, det är nog bra. Ja, sen är det ju fantastiskt att våra medtävlare, bägge två, är klädda lite grann som konduktörer. Tycker jag är... Plus att vi då har döpt om dressinen ikväll till Karlavagnen. Oh. Ja. Oj. Nu har de tömt ut allting. Ja. Det gick ju rätt fort. Är det någon som har någonting emot att vi startar tävlingen? Nej. Det verkar vara okej, va? Ja. Jag har ju en fråga till er där hemma till att börja med. Svaret kommer så småningom. Är damtoaletten är frågan och det är inskickat av Ove Nilsson i Arvika.
då är ni parata. Ställningen är 0-0 i detta program. Den 19 december, julen står för dörren. Vart är vi på väg? På 10 poäng, underjordisk stad som givit utdelning av ädlaste valör lämnar vi för stad som också givit det. Greklands tredje stad, om ni så vill. Huvudstad fram till 1927. Huvudstad till? Fram till 1927 har det varit huvudstad. Greklands tredje Europa eller alternativt någonting. 8 poäng. Med fantasi kan Frank Andersson och Ingmar Stenmark kopplas till vår stad och Björn Borg i ännu högre utsträckning. Även om han aldrig vann där. Och faktiskt Thomas Wassberg också. De är samma ålder. Ja, 56. 56. Vad är det för någonting? 56. Greklands tredje stad. Greklands tredje stad. Ja, men det här tillhör Grekland någon gång i tiden. För naturligtvis livet då. Guld. Guld. Ungern. Frank, vad sa han? Frank Andersson, det är 56-orna. På 6 poäng. Brittisk statsman gav staden dess namn där modern vinnare blev medlem i Hall of Fame. Landet hette för länge sedan Nya Holland. Vi är på väg till ringmärkt 2. Ettan är det också numera. Ringmärkt 2. Vad är detta? Holland. Det här är det Australien. Ja, men det är Australien, va? Vilket är det? Man 4 poäng. Bokstavskombinationen COOK ger ledtråd till land som tidigt fängslade besökarna. För Storslam måste man passera vår stad som segrade. För Storslam måste man passera vår stad som segrade. Och Johan stoppade och Lisa gjorde det också. Tågets framfart, vart är vi på väg? Ja, alltså vi kom ju på 56-orna. Och detta måste ju vara i Australien. Och 56 var ju i Melbourne. Och där är väl australiska öppna är väl i... Vi går på, vi kör på Melbourne. Tycker om det? Ja, vi kör på det. Det gör vi. Vi kör vidare resan mot slutmålet på denna första resa. Så de andra får möjlighet att svara också. Sydney. Är det så upplöst att det är Sydney för fan? Men det är väl Melbourne som är. Det här var huvudstad först och sen blev det Melbourne. På 2 poäng. Huvudstad i delstaten Victoria. Men vilken jävla tur. Ska vi dra på det? Ska vi Sydney då? Ja. Vågar vi? Ja. Det är bara 2 poäng. Ja, vi var ute och trixade lite grann här, men det måste ju ha någonting med Australian Open att göra. Och eftersom vi tror att Melbourne numera är huvudstad så skulle ju Sydney kunna ha varit det, va? Eller du hör hur säkra vi är. Ja, ja. Okay. Ja. Men vi provar med Sydney helt enkelt. Ja, det gör vi. Det gör ni. Vi har fått ett korrekt svar. Men vi har fått det inifrån dressinen. Ja. Det är Melbourne det handlar om. Ja. 4-0. Ja. Men ni var på rätt kontinent. Vi åkte från ett ställe som heter Ballarat. Underjordisk stad som givit utdelning av ädlaste valör lämnar vi för stad som också givit det. Det handlar om guldsökande. Greklands tredje stad, om ni så vill. Populationsmässigt alltså. Ja. Huvudstad fram till 1927 var Melbourne. Frank Andersson, Ingmar Stenmark, Björn Borg och Thomas Wassberg. 56er, olympiska spelen Melbourne 1956. Brittisk statsman. Där var det. Hall of Fame. Hall of Fame, det är Lasse Hall. Vrid om dolken. Nej då, nej, det ska vi inte göra. Landet hette för länge sedan Nya Holland. Vi är på väg till ringmärk 2. Ja, bollen är hemma. Ja. Bokstavskombinationen COOK. Som alltså är kok. Greklands tredje, begriper vi. Invånarmässigt. Invånarmässigt, så är det det. Du har Aten, Thessaloniki. Och Melbourne. Och Melbourne. Så är det.
Där bor väldigt många greker. Okej. Okay. Ja. Och trivs med detta. Och sen är huvudstaden i New South Wales. Ja, du går ju vidare. Här kommer första frågan på Melbourne. Den relativt unga staden Melbourne präglas av många nationaliteter. Ursprungsbefolkningen hade bott här i mer än 40 000 år när de förlorade sin mark till brittiska nybyggare 1835. Efter andra världskriget kom tiotusentals invandrare från Europa. Melbourne är till exempel den stad på jorden med flest greker näst efter Aten och Thessaloniki. I mitten av 1800-talet fann man guld i området och på 30 år blev Melbourne Australiens viktigaste stad. Ja, den var till och med huvudstad ett tag. Men vad heter Australiens huvudstad idag? Under guldruschen infördes ett penningsystem i nästan hela världen som var grunden för världshandeln. Ländernas valutaenheter motsvarade en bestämd mängd guld och var bundna till varandra genom fasta växelkurser. Vad hette detta penningsystem? Så är det. Där har ni hört frågorna in till första klass till Fredrik och Peter. Vi tror att huvudstaden heter Perth. Okej. Okay. Det tror jag i alla fall Peter och det tror jag att han tror rätt i. Mm, så tror vi. Och sen har vi inte... Vad säger du på det andra? Vi tror att det finns något som heter guldmyntfoten, men den finns ju fortfarande idag så att säga, så att jag vet inte om det är så att den kan ha existerat på den tiden och att det är den, men det är väl egentligen det enda svaret vi kan. Och det är det vi lämnar också, tycker jag. Ja, vi säger guldmyntfoten. Jag tycker vi lämnar det med det svaret. Vad säger ni, Dresinen? Ja, vad säger vi? Huvudstaden? Ja, det var inte så svårt. Det kan bära. Ja. Det kan bära. Mm. Men den här penningsystemet, fattade vi den frågan överhuvudtaget? Nej, vi... Men... Ja, ungefär. Ländernas valutaenheter motsvarar som en bestämd mängd guld och var bundna till varandra genom fasta växelkurser. Vad hette detta, eller vad hette detta penningsystem? Monetär... Nej, vi släpper det, va? Ja. Vi släpper det. Ja. Vi ska säga det att vi har fått ett korrekt svar vad det gäller huvudstaden. Och det kunde ni där inne... Det kan inte bära. Det trodde jag att du skulle ta det. Perth är inte rätt. Om du har märkt, Ingvar, vi är inte så bra på geografi. Nej. Jo då, visst det. Men vi tar om vi har något att säga så säger vi det. Men ni tog det andra. Ja, ni tog det andra. Guldmyntfot. Ja. Men vi ska säga. Och sen var Perth är ju en stad i Australien, men en huvudstad i Väst-Australien. Ja, just det. Det var så. Jag tyckte Ingvar sa Väst-Australien bara. Ja. Jag hostar just där. Okej. 5-1 nu. 5-1 och... Här kommer nästa fråga på Melbourne. Området St. Kilda och Auckland Street nere vid hamnområdet i Port Phillip Bay är ett måste för Melbourne-besökaren. Här finns mat och dryck såklart och de berömda konditorierna. Den här marängtårtan kan sägas vara en specialitet här, Down Under. Det sägs att den skapades för att hylla en världsberömd rysk prima ballerina som var på turné i Australien på 1920-talet. Vi vill nu veta vad bakverket heter, vilket är detsamma som hennes efternamn. Vi fortsätter ner till piren och vågbrytaren i St. Kilda. I skymningen kan man nämligen hitta en liten dvärgpingvinkoloni här ute. Dvärgpingvinen är den minsta i pingvinfamiljen. Den största hittar man på Antarktis, såklart. Vad heter den? Ni kommer nu att få in lite rekvisita i burarna. Smakfull sådan för övrigt. Och vi vill ha namnet på... Ni hörde ju det. Namnet på bakverket. Och... Sen vill vi också namnet på den största pingvinen. Och vi går in till Dresinen till att börja med. Mm. Ja, detta är ju en helt annan del av världen nu. Hon kommer från Sankt Petersburg, tror jag. Anna Pavlova. Som var ju den som uppfann den moderna ballettskon för övrigt.
Sånt är intressant. Hur modern hur den är. Ja. Men ja. Har de den i 48? Det har jag gärna skrivit upp på den. Och därifrån till den största pingvinen är ju steget inte långt. Ja. Kejsarpingvinen. Ja. Mm, vi tror det. Ja, jag är inte helt säker. Men... Jag ser ju, Lisa är ju jättesäker. Då går vi in i första klass då. Bakverket här, det är ju inte Budapestlängden. Nej, det är inte Budapestlängden. Vi håller på att äta oss in mot mitten för att försöka se om ligger vi kan hitta ett svar. Ligger det en lapp svar. Här i någonstans så har vi inte hittat den ännu. Ja, just det. Det här skäms jag, för det här borde jag kunna. För jag brukar vara bra på kakor och sånt där. Men... Om vi bara skriker ut, för att inte skämmas ihjäl, kejsarpingvin. Ja, det kan vi svara på den andra. Ja, det heter ju inte den. Nej, det vi svarar på den andra. Men sen har Peter, och ni har inte hittat lappen nu. Fast vi tycker då att om det skulle vara ett ryskt kvinnligt efternamn så borde det sluta på A. Väldigt svårt att föreställa mig att det finns en tårta som heter Sakharova. Men ska vi svara? Nej, vi säger Sakharova. Ja, det var i alla fall ett svar. Ja. Det korrekta svaret är, har vi fått in ifrån Dresinibjörn? Ja, Pavlova är ju alldeles rätt. Anna Pavlova som var samtidigt med Isadora Duncan. Är en annan stor. Och så är de mycket riktigt i båda burarna här. Kejsarpingvin. Bravo. Det är imponerande. Strålande bra. Nu står det 8-2. Det är faktiskt så här att Björn har... Du har en egen chokladbit uppkallad efter dig. En pralin har fått i år faktiskt hemma i Laholm. Och den kallas hällbergare. Folk kan smaka på mig när de vill. Ja. Och det är ingen angenäm direkt. Nej. Men det finns punch i denna pralin. Jag innehåller punch. Finns det en nöt också? Ja. Oh då. Jag sitter här. Ja. Här kommer nästa fråga på Melbourne. Melbourne och idrott hör ihop. Varje år hålls stora tävlingar i till exempel galopp, formel 1 och tennis. Här på Melbourne Cricket Ground hölls sommarolympiaden 1956 och här spelas även det här. Sporten skapades här i Melbourne på 1850-talet av irländska guldgrävare. Det påminner en del om rugby. Men det är ändå mycket som skiljer. Bland annat är planen oval. Hello and welcome to Melbourne. My name is Kent Kingsley and this sport is my life. I used to play for the Kangaroos, Geelong and Richmond. My question to you is, what is the name of this sport? This is it, last roll of the dice. Fremantle was born. That is the back of the year. Härligt med idrottsbilder. Och för 3 poäng vill vi också veta vilken stjärnbild som är avbildad på den australiensiska flaggan. Stjärnbilden syns enbart på södra halvklotet och används till exempel vid positionsbestämning till sjöss. På samma sätt som vi använder polstjärnan. Och det är 3 poäng det handlar om och vi går in till första klass. Jo men, det är ju till att börja med the name of this game. The name of the game är australiensisk fotboll. Men den här det är ju själva stjärnbilden som vi har. Kan det vara tyskens tecken? Positionsbestämning. Orions... Bälta, det är 3. Det är 3, ja det vet jag. Mm. Vi sitter här och läcker hur mycket vi kan. Om... Men det är en trivsam diskussion. Men Nej, vi låter det udda vara jämnt. Vi kommer igen sen. Ja. Lisa och Johan. Hej! Hej, hej. Det är inte Karlavagnen, så det är något annat som vi kommer på här. Ja. Det första var lättare. Det vet vi inte, men Australian football är ju ett... Det finns ju hurling också, men det är väl mer på Irland eller något sånt. Mm. Så vi går på Australian football. Det är rätt fantasilöst, men vi kör på det. Och sen den här stjärnbilden då. Ja, det är ju inte mycket som ser. Cassiopeia... Vilken är som mitt V? Det är det jag inte kommer på. Orion. Men Orions bälte, nej. Det är inte mycket till bälte, kan man säga. Och sen var ju du inne på Cassiopeia. Men vi måste säga något. Nej. Vi säger... Nej. Vad säger ni? Draken, kan det vara det? Ja, det säger vi. Draken. Du säger draken. Ja. Det är inte så, för att det är södra korset. Ja. Alltså, var det det? Ja. Just. Det var ju det var. Men sen var det helt korrekt, Björn. Australian football, ja. 1 poäng var det där. Tack. Så är det. 9-3. Och
ställningen i det här läget är... Ja, vi vet. Ja. Vi vet. Vi är helt införstådda. Vi ska avsluta nu frågandet på Melbourne och nu blir det musik. Närmare bestämt ett par låtar som i vanliga fall brukar framföras av artister från just Melbourne. Vi undrar såklart vilka de är. Mina damer och herrar, det är dags för The On Track Singers. Tack så mycket. Vi är On Track Singers. Och bandet självklart. Vilka artister har gjort dessa låtar till hittar? Vi söker en kvinna och en grupp. Och då ska vi in till dressinen till att börja med. Ja, vi hann bli lite osäkra på vägen. Men vi var väl rätt så överens om den första. Den första, vi, det tror vi är Kylie Minogue. Och så är det gruppen. Ja, ja. Det dök upp Men Without Hats. Med, för det var väl inte R.E.M. över detta? Nej, sen är det R.E.M. Vi spökar det, vad säger du? Men Men Without Hats... Det du är ganska säker. Det är något gammalt blandband som kommer fram i huvudet. Vi går på det. Okej, okay. Vi kör på det. Ja, ni såg ju så jublande glada ut där inne, Peter. Ja, direkt som det svängde. Ja, vilket svartnade ju här inne. Man fick kolla i sig och vi var glada och lyckliga. Särskilt när vi kom på att det var liksom samma låt som kom igen där och var... Ja. Så det flätade till varandra. Alltså, ja. Vi strök bort Midnight Oil, In Excess och AC/DC och alla dem. Och så vilka hamnade vi på där sen? Vi hamnade på Man at Work och Kylie Minogue. Ja. Precis rätt. Helt rätt. Tre poäng. En poäng. Vi var ju på männen i alla fall. Nu drar vi igång med ställningen 10-6. Ledning till... Folket i dressinen, nästa resa, vart är vi på väg? Vi knallar söderut och lite åt ost, kaka på kaka. Vi är på väg mot regionens fjärde största. Ärna finns på slutmålet. Svensson spelade Allan här en gång i tiden.
Allan Svensson. Ja, kom igen. Svensson, Svensson. Ska vi dra på den? Ja, ja för fan. Vad var det mer då som var... Vad hade du mer? Ostkakan, Frödinge ostkakan. Ja, men det är inte... Det, nej, inte. Då är det ju så vänta, många smålen. Ja. Va? Reste ifrån. Ja, okej, vänta. Annars är vi ju helt rökta. Ja. 8 poäng. 4:an och 27:an skapar känt vägkryss. Vän och Tärn. Vän och Tärn och hans kryss är också klara ledtrådar på vår resa i möblerat land. Vad säger ni? vi drog ju det här, det måste vi erkänna, rycker, va? Vi rycker lite i den här när det känns... Nu är vi desperata för att vi ligger under här också, så att säga. Men vi hängde inte riktigt med i alltihopa, men på något skäl så har vi kommit fram till Örebro. Ja. Så att, nu får vi stå för det. Ja, sagt är sagt. Vi åker vidare. 6 poäng. Här har man lagat till den kända visan om Petter och Emma. Nu är vi nästan hemma i Apladalen. Ja. Var nöjd du såg ut när du stoppade tåget där, Lisa. Det var första gången jag fick dra ju. Det var det var mycket trögare än vad jag trodde. Ja, men nu har ni stannat. Jag har passerat där på vägen till Göteborg idag. Värnamo. Ja. Mm. Vi kör vidare lite grann, för vi har divergerande svar, som vi säger. På 4 poäng kommer sen ledtråden. Finn veden på Store Mosse om du kan. Mo finns här också. Lagan rinner genom vår stad som kallas Marknadsstaden. I denna ort vill man värna om det omvända. Och då är du alldeles korrekt svarat inne i dressinen. Du Björn, Värnamo. Ja, ni var lite okoncentrerade där. Ja. Ja, ni är ute lite för tidigt. Ja. Vad hamnar vi då? Vi bryter hela tiden mot vår Örebro egen taktik. Hamnar de, Örebro. Örebro. Ja, vi förstod inte riktigt varandra. Ja, ja. Flina ni. Ja, precis. Vi var inne på Allan Svensson. Jag var mest spelade Svensson där. Ja. Det var ju Örebro. Ja, ni har fortfarande möjligheter. Ja. Vi åkte från Borås till Värnamo. Ja. Vi knallade söderut. Ja. Knallar lite åt ost, ostkaka och alltihopa. Mm. Regionens fjärde största. Svensson spelade Allan här en gång i tiden. Ja, så var det. Allan Svensson, Allan Svensson firar alltid jularna i Värnamo hemma. Ja, han är från Värnamo. Ja. Så han är där nu? Han är där nu, precis nu. Hälsa så gott allihop. Hej Allan. Hej Allan. 4 och 27:an, det är ju korsningen, det är vägkrysset. Och Värn och Tärn, fotbollsspelaren. Petter och Emma och Apladalen. Marknadsstaden och så vidare. 16-6. Oj då. Men då fortsätter vi vår resa, som nu i jultider kan vara en paketresa. Och här kommer första frågan på Värnamo. Värnamo tillhör möbelriket, där företag och kommuner lyfter fram småländsk design och möbelhistoria. Här arbetar snickerierna nära formgivarna. En av dem, Bruno Mattsson, bodde i Värnamo. En snickarmästare i femte generationen som blev formgivare. Han studerade noga sittandets mekanik och provade bland annat att sätta sig i en snödriva för att studera kroppens avtryck. Bruno Mattsson skapade en serie stolar med hängande matta i lin för att uppnå ett bekvämt sittande utan stoppning och resorer. Dessa stolar blev något av hans signum. Vad heter de här stolarna? Vi vill också veta vad det vävda band som mattan är flätad av kallas. Ja, det är det vi vill veta. Och Peter och Fredrik. Bandet kan vi ta då först. Ja, vi tror att bandet heter Saljord. Men nej, vi har det jobbigt här nu. Nej då. Nu svettas vi här. Nu och pressas. Alltså han har ju en sån här klassisk Bruno Mattsson heter ju Pernilla. Och en annan, en klassisk Karl Malmsten heter ju Farmor. Varför jag nu kommer tänka på det, men det kan vi skita i. Och en klassisk Strindberg heter ju Röda rummet. Röda rummet, ja. Just det. Jag vet inte riktigt om, vi är inte säkra på om det här är Pernilla. Så att vi får chansa på det. Ja, vi säger Pernilla. Ja. Och sen går vi in till
Ja, det här var ju, det är nog med din här. Den enda stol jag kommer på är någon som heter Jetson, men det är väl inte den vi tror nej, på, va? Nej, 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 nej. Nej, utan vad är det vi har? Pernilla. Ja. Tycker vi att den heter. Och sen vet inte jag om det kallas någonting annat på möbelspråk. Nu är ju jag härifrån, så jag borde ju verkligen kunna. Men sadeljord, säger jag. Och det är helt korrekt från båda lagen. Ja, 3 poäng. Strålande. Suveränt. Ja. Igen. Det var ju för väl att ni la undan farmor och tog fram Pernilla där. Ja, just det. Så att det gav poäng. 19-9. Här kommer nästa fråga på Värnamo. Varje år på Kristi Himmelfärdsdag är det riksättanrally i de småländska skogarna. Riksväg 1 var förr en av rikets viktigaste sträckor. Idag heter den E4. I rallyt är det veteranbilar som gäller, snarare en kortege än en tävling, men lika fullt en folkfest. Vad kallas en sån här bil? En öppen tvåsitsig lättviktare till sportbil. Inget tak och inga sidofönster. Och då pratar vi inte cabriolet. Veteranbilar är visserligen tjusiga, men de har inte några katalysatorer direkt. Och de går definitivt inte på några alternativa bränslen. Men vi ställer en fråga om det ändå. Idag finns ett bränsle som kallas för RME. Vad produceras det av? RME. Jo men... Dressinen till att börja med. Raps tror jag den kör på i alla fall. Men bilen, har du någon tips på den? Det är inte cabriolet. Inte cabriolet. Får man ringa hem till sin man? Ja. Han kan det här, det vet jag. Kan han det? Ja, men ring då. Ja, just det. Gör det då. Nej, jag kan inte ens hitta. Vi måste gissa något, för det här kan vi. Ja. Du vet. Mm. Ja. Nej. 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 Vi lämnar er. Ja. Ja. Du får snacka med din man senare om det här. Mm. Och så går vi in till redan. Pojkarna. Ja, redan. Ja, redan. Du, den där bilen som är... Ja. Vad kallas den för? Det är en icke-cabriolet, så att säga. Det var ju Morgan, den gröna där. Den, och den... Vi svarar det. Vi säger Morgan. En öppen tvåsitsig Morgan tycker jag att det var. Grön, snygg var den också. Hur är bränsligt är det då? Ekrom. Ska vi säga raps? Vi chansar på raps, att det är gjort på raps. Ja. Du, men bilmodellen, det kan du. Roadster. Roadster. Och sen är det ju faktiskt, det är rapsolja, men raps blir ju rätt i båda fallen här naturligtvis. Så det är en poäng var. Ja. Och nu är vi framme vid ett mycket avgörande ögonblick. Det är det som ibland avgör tävlingarna här. Det är ju dags för retur på spårets årtalsfråga. Den lilla filmen ni strax kommer att få se ska leda er fram till ett alldeles specifikt årtal. Det är lag som vet först vilket år vi letar efter drar i nödbromsen. Är det korrekt? Blir det +3? Är det fel? Blir det -3? Vi säger god tur på denna årtalsresa. Jag hade också en härlig syster till min mormor som bodde i Kanada. Hon bodde med en häst där. Över 7000 beundrare hade samlats i Arvika i lördags kväll för att se sina vikingar. En sista spelning och ett sista farväl. Tack och farväl. Förvånansvärt enkelt gick flykten. Fängelsepersonalen kunde bara stå och iaktta och polisen höll sig på behörigt avstånd. Det var 2 rånare och en knarkhandlare som rymde i söndags. God middag och välkomna till Svenska Akademin. Nobelpriset i litteratur år tilldelas den österrikiska författaren Elfriede Jelinek. Ja. Vi måste chansa på någonting här, det är ju så. Ja. Och vi sitter och räknar lite grann på hur gammal Peters dotter är. Ja, jag vet inte riktigt. Kan vi få ringa? Får man ringa en vän? Hälsa. Ja. Får ringa men, men jag skulle säga att... 4 eller 5? 2004 säger vi. Ja. Ja. Vi drar vidare då.
där vi har varandra. Det händer nästan simultant mot fyra tåg vid tre stationer. Chock i Madrid och Spanien efter det värsta terrordådet i landet någonsin. Det korrekta årtalet har vi fått inifrån första klass. Det är nämligen 2004. Bravo! Ni tvekade lite grann vad det gäller årtalet, men... Ja, men vi såg på Horras där att det var fyra. Ja. Hur han andades. Och sen kom du under för mig hur gammal dottern var alltihopa. Ja, det var ju liksom mer för att bekräfta för att det rätt ut. Ja, korrekt allting. Ja, ja. Här kommer nästa resa. Vart är vi på väg? På 10 poäng. Vi reser söderut mot känd turistort i land som tidigare ingick i större dito. En kort Niklas avslutar på resmålet. Om du själv inleder så hittar du rätt. Inleder. Här är ju litet som fan. Niklas. Känd turist. 8 poäng. Med fantasins hjälp kan en bro mitt i denna stad möjligen hjälpa. Kona är förresten allmänt förekommande. Mitt i denna, en bro. Vad är, vilket land är detta? Bro. Kona. Jag kan trycka på Italien, va? Ja, just. Det här är typ alltså det här är inte uppe i, det här är söder om Rom eller något sånt där, alltså det är inte. Är det Neapel? Ja. Du Dubrovnik. Det var ja. Jaha, vi rycker innan ni får informationen på 6 poäng. Ja, men vi tar den på 8:an. Ja. Ja. Det var kort Niklas. Ja. På Nick, och så var det om du själv, var det du och så en bro. Det är mycket ordflätande, men det blev Dubrovnik. Ja, det kollar vi. Det kunde ha varit en ring så intressant spelar vi rubrik. Ja. Mycket intressant. Och vi ska ta och dra informationen lite längre ner på resan också. Varsågoda. På 6 poäng, nu vill vi flagga för mängder av rutiga skäl att hitta rätt till denna stad som förr hette Ragusa. Italien alltså, men... Nej, Ragusa vet inte jag vilken... Är det Spanien? Nej, fan, vad det är Italien, det tror jag. Men vilken heter Ragusa? Är det den här... Ragusa. Vad fan, är vi på Sicilien? 4 poäng. Dryga hundratalet av människans bästa vänner stammar från detta område där vår stad ligger längst söderut. Staden var ockuperad från oktober 91 till maj 92. Men vi har någon stad där, Dalmatien. Det är ju i Vetre, Brindisi. Ja, jag kan inte. På väg nere i södra Italien. Nej, det är inte Dalmatien, är ju fan på andra sidan det Adriatiska havet. Det är ju gamla Jugoslavien. Hoppas de inte tar med detta. Vi är i 2 poäng. Landets huvudstad heter Zagreb. Vår stad ligger söder om Split. Split. Vad säger ni? Split. Nej, jag sa att vår stad ligger söder om Split. Jaha. Nej, Zagreb. Nej, jag sa landets huvudstad heter Zagreb. Jaha. Vi kan inte säga Split om du har sagt Split, alltså. Nej, det blir ett väldigt splittrat svar. Ja, du får tala tydligt. Ja, ja. Nej, nu vi är helt... Men vi är där i närheten, vi tog det här med på de 101 dalmatinerna. Den grejen tog vi, så då var vi liksom i rätt del av världen. Men sen är det ju så att handlar inte bara om att vara rätt, utan ni ska ha namnet på en stad. Ja. Och då brukar det bli svårare för oss. Ja, men ja, det är ju så. Det är Dubrovnik. Dubrovnik. Ja. Dubrovnik är det. Och ni tog det på 8 poäng. Ja. Usch! Slålande. Och det, ni drog ju, eller Johan drog ju lite grann kort ledtrådarna. Kort Niklas, Nick på slutet.
Om du själv inleder så hittar du rätt, du Brovnik, en bro mitt i denna stad, du bro, eller hur? Ja, ja, ja. Flagga med många rutiga skäl, den har vi ju sett. Ja, just det. Den rödvit, ja. Och hundratalet av människans bästa vänner, det är ju hundarna. Jajamän. Precis, ni var inne i de områdena. Och staden där var ockuperad från oktober 91 till maj 92. Och Zagreb och Split har vi klarat av. Vi skäms! Nej, det vill inte alls göra. Här kommer första frågan på Dubrovnik. Varsågod. George Bernard Shaw kan ha uttryckt det bäst när han sa att den som söker paradiset på jorden kom till Dubrovnik. Staden grundades på 1600-talet och var länge en listig politisk aktör. Stadens ledare spelade gärna ut stadsstater och imperier mot varandra för att behålla den strategiska hamnen fri. Vad heter den del av Medelhavet som omsluter Dubrovnik? Dagens Dubrovnik är ett av Kroatiens främsta turistmål. Kanske mycket på grund av alla sina bevarade byggnadsverk. Inte minst den 2 kilometer långa stadsmuren. Betydligt nyare är den här 500 meter långa bron som hämtar sitt namn efter Kroatiens första president som regerade mellan 1990 och 1999. Hans namn, tack. Vi riktar uppmärksamheten i detta program nu in till pojkarna i första klass. Till att börja med den del av Medelhavet som omsluter Dubrovnik. Och så då namnet på den första presidenten. Adriatiska havet säger vi det först. På frågan som omsluter. Ja, omslutsfrågan där. Va? Men sen är det ju vad presidenten hette. Det var, har vi uppfattat frågan korrekt? Ja, den har gjort det. Han regerade mellan 90 och 99. Ja, just det. Det är han. Och det var inte Tito Beltram, det är väl så långt vi är med. Ja. Jag tror att vi får passa på det faktiskt. Ja, vi lämnar det bara sådär någon, som inget hade hänt. Dresinen? Ja, är vi här eller? Ja, ni är här, hoppas jag. Vi går omkring med en massa skumma kroatiska namn här. Vad säger du? Är det första är vi överens om Adriatiska havet? Vi tror det är Adriatiska havet. Och sen är det presidenten som regerade mellan 1990... Jag ska fråga vad Bonkebänke om han har... Ursäkta? Ja. Bonkebänke säger Kretschmann. Nej, han heter Tudjman. Tudjman! Vansjo Tudjman. Ja, så var det. Men Adriatiska havet är ju helt... Det är alldeles korrekt. Och det är viktigt med varje poäng här, Peter och Fredrik, med tanke på att det är bästa tvåan också för att gå vidare. Ja, det har vi inte tänkt på. Nej, det får ni göra. Och det var ju bra uttryckt av George Bernard Shaw, tycker jag, att den som söker paradiset på jorden kom till Dubrovnik. George Bernard Shaw var ju väldigt repliksnabb. Ja. När han satte upp Pygmalion i London, världspremiären på den, så skickade han 2 biljetter till Winston Churchill och sa, ta med dig en vän om du har någon. Winston Churchill svarar, kan inte komma på premiären, kommer på nästa föreställning om det blir någon. Men här kommer nästa fråga på Dubrovnik. En av Dubrovniks mest kända besökare är Rikard Lejonhjärta, som enligt legenden förliste på ön Lockrum på väg hem från korstågen. Med tanke på läget har sjöfart naturligtvis spelat en stor roll för Dubrovniks invånare. Historiskt har det handlat om strategiskt viktig handel jämte vardagens fiske. Idag är det fritidsbåtar och turistbåtar som gäller i den gamla hamnen. Samt här i Komolats, en bit från Gamla stan. Hit kommer allt från stora motorbåtar till små ensamseglare och större skepp. Vackra bilder. Nu ska ni få in lite rekvisita på nytt i burarna. Inte lika välsmakande som förra gången, men ändå. Det är dags att förtöja. Ni har fått in 3 knopar i burarna och frågan är ju enkel. Vad heter då respektive knop? Det är 1 poäng för varje rätt svar och vi går in till Johan och Lisa.
Det var precis den här vi fasade för när vi var det det? Ja, ja, men segling sa vi, det var det värsta. Men polstek och skotstek, kan det inte vara något sånt? Säg nu bokstäverna också. Alltså en polstek på rött, kan det inte vara det? Och sen en skotstek. Jag tänker inte säga emot det. Men det här är något dubbelt. Det är något dubbelt. Finns det inte något skepparhustruns hämnd eller något sånt? Det tycker jag låter tillräckligt. Men det brukar inte... Vi kör på den tycker jag. Skeppar, den ser ut som det skulle kunna vara en hämnande hustru. Ja. Jo, det var ett mycket intressant svar. Det var det. Jo, men också gå in till grabbarna. Vad kan ni om det här? Ni är ju ändå... Det är ju Peters område. Peter är ju ute på havet väldigt ofta. Han har varit på västkusten bland annat. Ja. Ute på havet. Bonkebänke tror vi den här heter. C. Gå med den. Det här skulle kunna vara en... dubbelt halvslag om egen part. Ja. Nej, jag vet inte. Nej. Och det skulle kunna vara en... skotstek, polstek. Någon stek är det i alla fall. Ja. Okay. Någon stek så långt är vi med. Yes. Och bestämda för en av de där... Skotstek. C. Ja. Dubbelt halvslag om egen part B. Polstek A. Ja. Det är jättesynd för att ni har med de korrekta svaren för fel placerade. Nej då. Däremot hade ju Johan och Lisa rätt där. Med... Ja, det är alltså skotstek på A. Precis som Johan och Lisa hade. Polstek, tyvärr för er där, på den röda här. Och sen är det trumpetstek. Ja, den ja. Tänk på Sven Fridolfsson där med. Ja, de är så god med lite smör och lite grädde. Ja, men det är inte lätt. Men då har vi i alla fall två poäng där. Ja. 31-14. Oj, oj, oj. Här kommer den näst sista på Dubrovnik. Kroatien är slipsens hemland. Historien låter gälla att det var fransmännen som under 30-åriga kriget blev så imponerade av de kroatiska soldaternas halsdukar och hur de var knutna att de kopierade stilen och spred den vidare. Fransmännen gav då slipsen sitt ursprungliga namn. Vad var det? Mitt bland gamla stans vindlande gränder hittar vi också Dubrovniks kopia av spanska trappan. Trappstegen leder upp till en av stadens största helgedomar, Sankt Ignatius kyrkan. Kyrkan hör till den orden som grundades av just Ignatius av Loyola under 1500-talets första hälft. Vad heter denna orden? Ja... Där har ni frågorna och vi kopplar bort dressinen och går in till Fredrik. Ja, nu var vi lite nöjdare. Det är ju kravatt, alltså. Det är roligt att ordet kravatt är ju, och krabat, bägge två är så att säga förvrängningar av nationalitetsbeteckningen kroat. Så att säga. Bägge det betyder i grunden kroat. Men sen är det väl jesuiterorden, säger vi. Ja. Ignatius av Loyola. Jo, men... Ja, vi går över klockorna. Ja, varsågod. Nu är det er tur. Är det vi nu? Ja, vad tror vi om slipsen då? Vi säger en kravatt. Kravatt? Ja. Ja, och sen så, då vill man vråla Loyola. Detta är ju då, vill jag bestämt ha för mig, jesuitorden. Ja. Som han snodde ihop då, vad det nu var, när... 15-talet. Ja, kravatt och jesuitorden, det är ju alldeles rätt. Magnifik. Magnifik. Bravo. Och vilken historik, vad vi lärde oss där. Ja, visst. Om Kroatien. Det är bra, Fredrik. Bara fråga. Ja. Du, och tårtan har de tagit ut för dig. Ja, tyvärr. Men den finns i kulisserna sen om du vill attackera den. Du äter i fel ordning. Du tar tårtan först och steken sen. Nu kommer det en musikfråga. Det är ju jultider. Vi passar väl på nu när vi har en kör i studion. Vi lämnar alltså Dubrovnik och kastar oss in i julstämningen med den här välkända melodin som kanske de flesta kallar för Det strålar en stjärna. Men vilken är dess originaltitel? Vad heter den egentligen? Varsågoda, bandet och On Track Singers. Ooh, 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 ooh
strålar en stjärna förunderligt blick i öster på himlen hon står. Hon lyser över världen i sol och strid i nära 2000. Tack så mycket. Julstämning i studion i Göteborg. Underbart. Nu för tiden så har vi ju vant oss vid att se olika julvärdar i Sveriges Television varje år. Du har ju varit det. Ja, jag hade det nöjet för något år sedan. Ja. Men vem var vår första julvärd i rutan mellan 1959 och 1971? Och vad heter den klassiska julsången? Originaltiteln är det vi söker. 3 poäng för 2 rätta svar, 1 poäng för 1 rätt och vi går in till ledarna i dressinen. Ja, vi tror det. Ja. Vi fastnar ju för Bengt Feldreich. På 2:an där. Sen är det ju det här, vi får gamla barndomsminnen bägge två här inne till. Vi sjunger ju, så det är inte sant. Ja. När vi tar över det här programmet efter er så kommer vi åtminstone att sjunga bättre. Ja. Har du den planen? Ja. Med Bonkebänke. jag får ju lite trauma här, för den här sjöng jag ju, fick jag stora förtroendet av musikläraren att i 5:an sjunga solo på julavslutningen. Och jag kom av mig. Vilket är ett stort trauma, så jag vet om att den heter Betlehems stjärna. Men jag tog om det, jag tittade in i stjärnan, alla trodde jag hade texten, sen blev jag mattanternas favorit efter det. Jag klarade, alltså inte efter att jag tittat in i stjärnan, men jag klarade så. Då går vi in till... Vad hemskt detta är. Det är så hemskt. Alltså, vi har skrivit här. Vi har skrivit Helga natt, gläns över sjö, det strålar en stjärna. De heter ju andra grejer, alla de tre. Och den här, det gemensamma är ju att den här också heter någonting annat. Betlehems stjärna och Adams julsång. Men vad heter det strålar en stjärna? Där är vi nu. Precis. Ja. Den här personen i julvärlden då? Det är ju lika illa det. Passion. Alltså. Vi vet ju att Bengt Feldreich spikar ju alla de här gamla Disney-grejerna. Och det är han som liksom sjöng där med min syster. Vilken är då melodin sen då? Vi står mellan jul i hemmet.
Hemmets jul. Hemmets jul. Snart är det jul. Visar vi juletid. Det vi kan plocka av ett smörgåsbord. Jularbo i alla fall. Julafton i hemmet. Ja, säger vi då. Det, Bengt Feldreich är helt rätt. Det är korrekt. Ja. Feldreich. Bra. Men sen, det är inte som du säger, Johan. Är det inte? Men är det aftonstjärnan eller stjärnan? Ja. Den är gjord förresten av Bruno Liljefors bror. Ruben musiken där, men den heter När det lider mot jul. Ja, så är det ju. Betlehems stjärna är glänsen. Men vilken är Betlehems stjärna då? Glänsen, ja, det ska du skita i. Det får du inte reda på nu, Mikael. Det var därför det blev fel, alltså. Allt för en god anekdot. Ja, men det var därför jag sjöng fel. Det var därför vi lever här inne också. Vi är här med Klara med det här programmet och vi önskar er alla självklart en riktigt god jul. Förlåt! Absolut, inga som helst problem. Det är jättebra, det är underhållning det handlar om. Det är alltså så här att Lisa Syrén och Johan Wester vinner den här matchen med 35-18, Peter Apelgren och Fredrik Lindström. Och jag ska också säga det att lösningen på ortsgåtan som jag hade tidigare... Kan ni den? Ja, alltså jag vill bara anmärka på damtoaletten. Är damtoaletten att det är en ofullständig mening? Vi från språkrådet. Ja. Vi saknar ett adverb eller frågeadverb eller någonting annat sånt där. Ja. Vad är damtoaletten? Då kan vi svara på. Då säger vi det är det stället där de går och kissar. Då gör vi så här då. Vad är damtoaletten? Ja, det är där tanterna går och gör nummer ett. Ja. Det är infikat av Ove Nilsson i Arvika. Ja. Det är Khartoum. Khartoum. Ja. Så nu är det. Hälsa Ove och en riktig ljud från oss. Ja. Tack allihopa. Vår kör, vårt band, Björn, alla. Välkomna ut ur burarna. Tack så ni har. Ja, vi önskar er alla där hemma en riktigt god jul och säger välkomna tillbaka på annandagen. Då är Filip och Fredrik med i programmet och då möter de Jessica Gedin och Hans Rosenfeldt. Då syns vi på nytt. Ha det så gott så länge. På gensyn. Hej då.